Vad är det för skillnad på en liberal, en dörrmatta och en knähund? Inte supermycket verkar det som. De bjäbbar högt men gör inte speciellt mycket i praktiken. Och i slutändan kompromissar de bort sin politik så länge de anses vara fina. Ledande liberaler och alltifrån Expressen och Dagens Industri skriker nu högt om att SD ska vara tysta, att de inte ska kräva någonting alls och att de ska vara nöjda om de får några smulbitar. Nu är de på hugget och på tal om knähundar, eller jag menar liberaler, Caroline Dahlman skrivent på Bulletin skrev också en artikel om just det här. Så jag tänkte att vi skulle använda det som lite praktexempel. Artikeln gav skenet av att oppositionen inte ska bråka offentligt. Det var alltså vad Caroline Dahlman uttryckte. Men den faktiska poängen, den var väldigt tydlig. Sverigedemokraterna ska agera dörrmatta åt M och KD för att Moderaterna ska få igenom en regering. Sverigedemokraterna ska inte ha för många krav och ska istället bara släppa fram en regering utan att själva få något direkt inflytande. Detta var alltså Caroline Dalman så kallade tips. Tack för dem. Och jag kontaktade Caroline och bjöd in henne till att ja, faktiskt ha ett samtal om de här lite förvirrade slutsatserna här på Riks. Men det hon svarade att hon inte hade tid med det tydligen. De har kanske lite fullt upp på Bulletin nu. Med att gå i konkurs. Men hon kanske jobbar på en ny liberal artikel kanske. <laughs> Så kanske den planeringen såg ut. Men nu kan man ju fråga sig vem som bryr sig om vad Bulletin eller Caroline man tycker. Det är nog inte så många, men vi ser ju hur fler och fler skribenter på ledarsidor och inte minst så kallade tankesmedjor verkar pressa på den här idén. Exempelvis Timbro och de är tydliga. Sverigedemokraterna ska vara dörrmatta för att få till en konservativ regering. Jag vet inte om man ska skratta eller gråta. Ett parti med 20 procents väljarstöd ska ju givetvis inte agera dörrmatta åt någon överhuvudtaget. Men jag ska försöka göra det väldigt lätt och väldigt tydligt för Caroline Dahlman och andra liberala skribenter i min förklaring om hur demokrati fungerar. En väljare lägger sin röst på det parti som de vill ge inflytande. Människor röstar på Sverigedemokraterna för att de gillar deras politik. Ingen röstar på SD för att SD ska agera dörrmatta åt Moderaterna. Nej, man röstar på SD för att man vill rädda landet ifrån den politik som samma liberaler och samma moderater predikat om tidigare. Men det verkar inte dessa vänsterliberaler förstå eller bry sig om. Utan för dem handlar det inte om väljarna eller om hur politiken påverkar vanliga människor. De struntar totalt i hur det ser ut på våra gator, vilka problem vi har och hur det drabbar vanliga svenskar. För de lever inte i samma verklighet som oss och tvingas inte uppleva dessa problem i Stockholms innerstad. De är mer fokuserade på vem som ska få fika med vem och vem som ska dricka vin med vem på vilken fest. Men jag tror att de flesta ser igenom detta. Och som mig, skrattar åt Caroline Dahlmans och andra liberalers krystade texter om vad partier ska och inte ska göra. För jag tror inte att någon vettig människa tycker att det är rimligt att Sverigedemokraterna skulle agera dörrmatta. Utan det man vill se, det är en förändring av den misär som nu råder i detta land. Och det sista ett parti då ska göra är att lägga sig platt för Liberaler och Moderaterna och agera dörrmatta åt dem. Då blir det ingen förändring alls. Och det sista vi borde göra att lyssna på liberala skribenter som för bara något år sedan stod och skrek om öppna gränser. Tycker du att Sverigedemokraterna ska agera dörrmatta? Skriv gärna det i kommentarsfältet nedan och tack så mycket för att ni tittade.